Mi svaiti oinut. Mi svaiti kullu. Mutta si ei ipmirmiin. Februari. Jag ser februari i snön, i de krusiga och vassa skuggorna. Februari känner jag under skorna, av knarret i snön och den vassa vinden jag andas. Solen ser jag ofta blek bakom ett frostigt dis. Du, februari, du bränner kölden in i mina kinder och nyper mig på näsan och öronen du biter i. Du, februari, är rå och kall. Du låter vindarna härja vilt och med iskristaller av snö du pinar mig. Men när makten över vinterköldens höjdpunkt dalar av solens värme, du ej mer din styrka får. Jag tycker om att se på den samiska kulturen som en fläta där varje strå motsvarar en värdering eller tanke om omvärlden. Och det finns en enorm diversitet inom den samiska kulturen och tillsammans blir allt det här den här flätan. Samtidigt är det väldigt svårt att bunta ihop den till en bunt påståenden. Speciellt då den samiska kulturen jämte andra urfolks kulturer oftast har definierats utifrån. Man kan inte, och speciellt inte, komma utifrån och säga att samerna är så, de gör det här, och lägga fram fakta och etiketter och sätta i en fyrkantig låda. För det är inte säkert att det är sant en vecka senare eller ett år eller rent av ett decennium. Och den kunskap som då visas som samer utifrån, det är ju något som någon annan har bestämt. Och jag tycker att det inte alltid stämmer över med de interna värderingarna som jag upplever att den samiska kulturen är. Och många gånger när man har porträtterat samer så har man låtit en individ representera hela befolkningen, eller ett väldigt stort segment av befolkningen. Och på så sätt tänker jag att interruptions är annorlunda. Dels för att kvinnliga individer med olika erfarenheter står i fokus, och dels för att det är så tydligt att det är en konstnärlig tolkning. En av de mest betydande faktorer för vår kulturs överlevnad, det är att vi mångt och mycket saknar möjlighet att påverka beslut som fattas kring det som påverkar oss och vår kultur. Men såklart det finns konflikter inom den samiska kulturen. Det är mänskligt att tycka olika. Sen tror jag att vi har fått en sårbarhet som beror mycket på att den samiska kulturen har varit utsatt för övergrepp. Både på individuellt plan och hela gruppen. Det här med att bevara en kultur eller utveckla den ställs väldigt ofta som två motpoler, men det behöver inte vara så. Jag tänker att en av de starkaste
sakerna i den samiska kulturen och säkert i många andra kulturer är just värderingarna. Hur man ser och bemöter sin omvärld. Och det är det som skapar de här kulturella uttrycken som gör att man kan se kulturen, höra på den och ta på den. Och jag tänker att en kultur måste utvecklas för att överleva. Och så länge de goda värderingarna följer med så är det ju fortfarande rätt kultur. Men uttrycket kanske ändras för att spegla sin samtid. När jag växte upp så det var självklart att jag då tyckte att jag var svensk same, men med punkt på att först same, sen svensk. Och det där har som vuxit ihop då. Men jag måste säga att om jag nu tittar bakåt och kan liksom bläddra det, så var det en kombination. Inte bara svensk. Men inte bara same heller. Jag är i det svenska samhället. Och det har sina fördelar. Och jag sörjer lite grann att den samiska befolkningen, svenska staten, har delat dem i renskötare och icke-renskötare. Det är en konflikt som de har skapat. Men som sagt var, jag är same. Och det finns inga länder där man definierar folk i vad de gör. I svenska gruvarbetare är en riktig svensk. Ja, lärare, ja, de är nog svenska. Professor, ja, det är en riktig, riktig svensk. Så blir det ju då. Nomadskolan skapades ju av skolväsendet naturligtvis med starkt stöd av Svenska kyrkan. Man skulle alltså göra samebarn svenska. Bara ett sånt exempel, när vi skulle ha vårt modersmål, då var det svenska. Det var inte samiska. Först i mina sista månader i skolan så hade vi en timme samisk läsning. Och det blev ju så att vi kunde inte läsa på samiska. Man fick den kunskapen att samer, de var inte som alla andra. Och det behövde inte alltid vara negativt. Men det kändes i alla fall så. Jag kan inte säga på vilket sätt. Det är så länge sedan och man försöker ju reparera sånt där under livets gång om man är sån person. Mina föräldrar var ju bägge då från den samebyn där vi bosatte. Pappa blev utan mamma väldigt tidigt. Lärde sig att klara sig själv. Och han berättade en historia en gång när han var ute och inte promenerade eller gick, utan han brukade hämta slöjdämnen från skogen. Och det var en sån där gång när han var på väg upp i fjällen och var ensam, obeväpnad och allting. Varför skulle han ha vapen?
Plötsligt så dyker det upp en björn. Och pappa berättade att han blev nästan perplex. Nej, stelnade till, men lyckades få kontakt med björnens ögon och sa: ska vi göra en överenskommelse, du och jag? Om inte du rör mig, om inte du skadar mig, så ska min familj och min släkt aldrig skada någon utav någon i din familj. Björnen tittade och så tog han tvättstigen. Och det löftet, det ska finnas kvar. Man pratar om mamma och när hon var ung och mormor, så var ju mormor också en väldigt stark kvinna då i familjen. Och hon hade ju då lite mera, samma makt så egentligen som morfar. Så jag tror att mamma också växte upp med den här känslan av att kvinnan var viktig. Och jag vet ju då att kvinnor i det övriga samhället, samhället utanför den samiska världen, där var kvinnan väldigt begränsad. Man fick inte välja som man ville, och var man gift så var man ju mannens, man lydde ju. Eller man hade ju inte samma frihet som faktiskt som mammas generation i den samiska världen när de växte upp. Så man tänker som det är nu, så det har ju också då förändrats då när kvinnorna började arbeta, samiska kvinnorna började arbeta. Så i det samhället, när man kom till den svenska samhället, så förväntades det ju då att man skulle, att man hade samma roll som kvinna i familjen, i samhället, som den övriga, som i svenska samhället. Tidigare, innan jag blev medveten om de här sakerna som styr mig som människa, så naturligtvis så tänkte jag liksom, ja, men det måste ju vara som samhället i Kiruna. Det är ju det som gäller. Men jag vet ju nu också att liksom jag har någonting i mig. Någonting som följer med mig från långt tillbaka i tiden. Och de här kunskaperna som mormor hade, som mamma har, pappa och alla de här som de för över. Och i det så har de ju också fört över de här känslan för vad jag behöver för att klara mig. Jag tänkte bara på fjälltur eller gå ute med pappa tidigare. Så när han lärde oss hur vi skulle hitta hem igen. Så sa han att vi går framåt och ser. Men du måste vända om och se hur det ser ut bakom dig. För om du behöver vända om så måste du veta vartåt du ska gå. Och det har ju gjort att man har ju tänkt att det här är någonting som han då ger mig. Och som jag måste skicka vidare då till mina barn och barnbarn. Att kom ihåg att när du navigerar ut i världen så behöver du alltid hitta tillbaka. Svenskar vet i stort sett ingenting om sitt eget urfolk. De vet mer faktiskt om Amerikas urfolk. När man tittar på historieböckerna så står det faktiskt inte någonting om det. Inte ens idag är det säkert att skolbarn får lära sig liksom på ett djupare plan om samer. Konsekvensen av att inte ha läst om sin egen minoritet är att folk är väldigt okunniga. Det kan bli konflikter, onödiga konflikter till och med. Till exempel då med gruvdriften. Jag kan bara ta som Jokkmokk som ett exempel. Där man ville göra en gruva, eller vill fortfarande göra en gruva. Och där man har gjort ett stort motstånd. Men man förstår inte ens Jokkmokks företrädare då för kommunen har förståelse, full förståelse för kampen om att inte ha en gruva där. För den samiska kulturen så är ju naturen jätteviktigt att den finns. För den har vi ju fått till låns.
Vi har fått den från våra tidigare, från våra förfäder. De har inte lämnat spår efter sig, utan man lånar naturen och lämnar tillbaka den. Det är en vintervit, kristallklar dag. Det enda ljud som hörs är mina andetag och skidorna som glider fram genom snön. Jag skidrar mitt vanliga spår upp mot Saukesjavras. Mina skidor vet vägen och då flyger tankarna fritt. Jag åker förbi bäcken där pappa lärde mig gå tyst då vi skulle fiska foreller en myggig sommarkväll. Och hjortronmyrarna där jag som ung inte fick plocka bären närmast husen då det skulle sparas till de äldre som inte orkar gå lika långt. Jag skidrar förbi renar som äter hänglav från träden och tänker på alla berättelser som är knutna till platser jag glider förbi. Platser som hjälper minnet förmedla all kunskap om livet och lär oss respektera varandra och vår moder jord. Alla dessa platser som vissa kallar vildmark, men där varje liten bäck, höjd, stenmyr har en berättelse och ett namn. Nu är platsen för min skidtur en markerad ruta på en karta. En ruta som kan bli en framtida gruva. Jag är rädd. Rädd. Allt bara försvinner bort. Har vi inte fått nog nu av ärvda sår vi måste hela? Öppna sår av förtryck från en tid när vi blev stulna på allt som var viktigt för att leva. Och nya lagar skapade splittring och försök till tappat stolthet som folk. Rutan på kartan gör mig rädd att det aldrig slutar, att platser försvinner. Hur berättar jag allt det viktiga vidare till mina döttrar då? Tanken söker länken mellan förr och nu. Och jag hoppas tiden vaggar rädslan lugn. Det enda ljud som hörs är mina andetag och skidorna som glider fram genom snön. Det är så vackert denna vintervita dag. Må ha liten tunnoi tintinne ja Liisa eivät teet samme saane jälleen palkanalta. A viedja torpu iätsäs vehkan. Ja nevväkit kultalit ja pitjät muistui. A mahtaa teet kähtiet kukahka jälleen taas saame jälleen.